Margita Engelholm, lärare för ungt företagande i skolan. Kan du berätta lite om den här kursen? Ung företagsamhet i vår skola, Kristinestads högstadieskola, så går ut på att man grundar ett företag för ett läsår och man driver det här företaget med riktiga pengar. Man kommer på en affärsidé, man marknadsför sin affärsidé, gör förstås en affärsplantid först och sen börjar man boka in sig på försäljningstillfällen. Man kommer att hålla ordning på sin ekonomi, man bokför, man redovisar vad man har åstadkommit, man deltar i mässor och får också resa och titta hur de har det i andra länder inom ungföretagsamhet. Och sen när läsåret är slut så avslutar man sitt UF-företag. När vi tänker på företagsamhet, för det är inte ju bara det här att starta företag. Kan du berätta lite om det här med det här inre företagandet? Ja, en viktig sak i ungföretagsamhet är att man lär sig att vara aktiv, att komma sig för saker, att ta sig för saker. Och jag skulle nästan säga att det är det viktigaste av allt, att man låta den här processen mogna under hela året. Man kanske i början tvekar att har jag alls någon idé och man kanske väntar att någon ska säga den här idén åt en. Men sen kommer man underfund med att nej, allting beror på en själv. Och det är jag som ska komma på idén och säga den här unge och sen den här glädjen hos de här unga när de faktiskt kommer på den här idén. Men sen skulle jag vilja påstå att det som de har lärt sig mest av allt under hela UF-året är just det här att de vet att de har gått över sina gränser, de vågar ta sig för saker och de känner sig stolta över att de har lyckats genomföra ett företag under ett läsår. Mm. Och du sa ju också här tidigare att när vi pratade att alla blir ju inte företagare, men de blir företagsamma. Ja, kan du ge exempel? Ja, alltså de blir företagsamma på det sättet att de har som egentligen inga gränser efteråt. De har kanske lätt att få sommarjobb. De har lätt att göra projektarbeten i skolan. De är väldigt kreativa. De ställer sig upp och pratar med folk. De kanske blir aktiva i föreningar. De har en vilja av att utvecklas. De kanske tänker att det här är någonting som jag vill syssla med i framtiden. Jag ska börja studera ekonomi. Eller det är viktigt att studera, det är viktigt att skaffa sig en grogrund ifall man sen ska bli företagare. Tack!